Ers majestät, ers kungliga höghet, som representant för nykterhetsrörelsen, Allergiförbundet, Lions, kamratföreningen samt föreningen mot plågsamma djuriska och sexuella drifter, så har jag på styrelsens förslag blivit ombedd att överräcka en gåva från dessa föreningar. Snälla du, kan inte du hålla käften nu? Janne! Det är skrikande psykfall, mosade jävla fyllon och uppskurna pundare. Och fan och hans moster! Vi börjar vårt nya kapitel med skål. Jävla djur, vart sitter det överallt eller? Jag kanske borde berätta för dig, nu när du är med i familjen och så. Tobias har ju en hjärnskada. Till exempel övade hon på sin blockflöjtsläxa dag ut och in, tills hon kunde den utan till när hon var liten. Det var dock inte alltid så uppskattat av andra. Hon är inte heller rädd för att ta sig an stora utmaningar. Oh my god! Livet är en besvikelse. Tugga i er det för fan. Arbetslivet blir en besvikelse. Det är livet. Sexlivet blir en besvikelse. Man får ett jobb som man inte vill ha, tillsammans med folk man inte tycker om. Och sen blir man av med det. Ja, då är man ledsen för det. Så. Det är tråkiga på något sätt. När de har egenskap eller någonting som har med er att göra. Om ni känner er träffade, då ska ni resa er och... Ser ni vad det står? Ja. Dagens... De får inte höra vad det står. Här ska ni ta. Kom igen då! Nu ser man ju på. Det är en till ledtråd. Lite med ålder att göra. Åh, den är nyförälskade, vad härligt. Det går snart över. Ja. Jag är så avundsjuk bara. För fan, jag har ju hamnat i något jävla singelträsk. Jag har varit singel sedan 73. Jag vet inte fan vad som har hänt. Men jag är så jävla desperat nu. Jag vill så gärna bli sambo så jag sover med ytterdörren öppen. Vi hatar Djurgården! Man får se vem som trillar in. Jag heter Kräsen, för fan. Skål! Vi hatar SSK!
Du sa fransen. Det här första. Vilken stor bil? Skitsamma, jag gifter er. Busk. Nej, jag ska ringa. Vad gör du när man är gift? Vilka tårta? Skitsamma, jag gifter er. Busk. Nej, jag gifter er. Tjena, tjena. Som en sliten trubadur så får man försöka leva på det man får. Men är man så dålig som jag, då är det värre ändå. Ingen vill ha mig spela mer. Ett ställe, de sa att de har inte råd med mig mer. Där fick jag 500 kronor och en pizza mot att jag lovar inte spela. Så vad gör man då? När livet känns så här tungt och motgångarna de krockar med varann. Jag övat och tränat i många år, men min brist på talang har gjort det svårt. Med vilja och flit har jag kommit en bit, men inte dit jag vill. För jag är Sveriges dåligaste trubbadur. Jag kan inte hålla takten, jag kan inte spela gitarr. Jag kan inte sjunga en ton rätt. Så jag har skrivit en dikt om kärleken. Nu är det dags igen, min vän. Vi höjer stämningen. Så sjung hallå, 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 hallå. Tillsammans är vi alltid bäst. Ikväll så blir det fest. Så sjung hallå, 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 hallå. En, två, tre, fyra, fem. Han och hon och hen. Ju fler desto bättre och bättre. Oj, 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 oj. Jag måste hälsa till morsan i Linköping. Kom igen, Glaget! Kom igen, Britt-Marie, kör för fan! Jag delar nästan med allihopa här. Främst för att jag kan. Jag är här idag, jag har möjlighet att tala. Och ha det så kul på restaurangen. Hej då! Oj då! Varför fortsätter den? Jag mår bra, jag mår utmärkt, jag har aldrig mått bättre. Jag tänker flytta långt härifrån. Jag står inte ut med att den ena efter den andra kommer hit och utnyttjar dig. För det här är ett första klassens hotell med andra klassens gäster bestående av så kallade nya familjemedlemmar. Vad du är ute efter med din mammas gamla klänningar, det vet, men någonting är det. Jag har aldrig varit snäll. Och jag är fortfarande trött på att komma i andra hand. Att aldrig bli tagen på allvar. Att alltid finnas till när andras skit ska redas ut. Skål! Hallå, stämningen. Gråt nu en tärna för Guds skull. Swishar du mig när jag pussar?
gifta sig. Då ska man komma till sin rätt. Jag ska ha bort